Vad är magi? Magi är levande energi. En del av naturen. Den finns runt omkring oss. Men hos häxor är den starkare. Jag har letat efter det. Häxor. Är det det vi är? Väldigt speciella häxor. Vår värld är inte den enda. Demoner är varelser som kan färdas mellan olika världar. Deras mål är att förinta allt levande. Att ödelägga vår värld. Du behöver inte vara rädd. Det är snart över. Kämpa inte emot. Ni är de enda som kan stoppa dem. Vad fan? Vi får inte berätta om det här för någon. Ingen risk. Inte bli inspärrad. Det här är Mönstrens bok. Den har använts av häxor i alla tider. Den hjälper oss. Vägleder oss. Ni har exceptionellt stor potential och era krafter kommer bara att bli starkare. Inte på någon annan. Inte på dem ni älskar. Det kan vara vem som helst. Vi ska bli körd. Vi måste samarbeta. Det är för farligt. Tillsammans bildar ni en cirkel. Håll ihop. Det här var bara början.